Hallå? Vad gör du för något, pappa? Nej, ingenting. Jag sitter här hemma och tar en kopp kaffe. Va? Cateringfirman har glömt citronkakan. Och det är inte den där gula som står där. Det finns jättemycket citronkaka kvar här. Så det är bara att ta för den som vill ha. Vi hade ett utmärkt samarbete med förra litterära chefen. Han tycker väl om att låtsas vara en katt. Vadå för någon katt? Jag har alltid rätt. Visst har jag det? Fy fan! Vilken bra dag! Ut härifrån nu! Friedrich! I hela jävla helvete! Jag tror att jag ska gå nu. Nej! Du stannar! Nu ska vi fika! Oj! Ni håller inte på med exorcism. Mm. Nej. Problemet med det är väl mest att livet blir så förbannat jävla tråkigt om man hela tiden ska vara taktisk. Så idag väljer jag en helt annan väg och säger precis som det är. Har du tillstånd för det här? Om du rör mig så skriker jag.